Välkomna till andakt denna söndag som är den åttonde söndagen efter trefaldighet och temat är andlig klarsyn. Jag ska läsa söndagens evangelietext som är från Matteus evangeliets sjunde kapitel från vers 13. Gå in genom den trånga porten, ty den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går in genom den. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Och det är få som finner den. Ja, gå in genom den trånga porten och finn den smala vägen. Ni vet hur det är på smala vägar. Där finns mötesplatser därför att det är trångt. Och en bilist vid en mötesplats fick höra sin medtrafikant säga: det är väl för 17 den som får möte som ska backa. Som om jag ägde vägen och alla andra ska väja när jag kommer. Isolerade människor behöver inga mötesplatser. Och nu är det ju så att jag kan leva mitt liv utan möten. Jag behöver inga andra människor. Det går ju bra att handla maten via nätet. Jag sköter ekonomin via nätet. Jag tittar på gudstjänster, på tv och lyssnar på radio och via nätet och lever utan kontakt. Kanske är det också så att jag då dör ensam. Jag är nog inte ensam om att längta efter att det ska vara lite trångt mellan människor. Att få ingå i en grupp och höra samman med de andra. Coronan påbjuder ju nu avstånd. Men någon sa, efter coronan så behöver vi inte hålla avstånd på 2 meter. Då kan vi gå tillbaka till den normala 5 meter. Den väg är smal som leder till livet. På den smala vägen måste jag komma överens med andra och samsas om utrymmet och livsrummet. Hjalmar Gullberg skriver: om i ödslig skog ångest dig betog, kunde ett flyktigt möte vara befrielse nog. Giva om vägen besked, därpå skiljas i fred. Sådant var främlingars möte enligt uråldrig sed. Byta ett ord eller två gjorde det lätt att gå. Alla människors möte borde vara så. Gå in genom den trånga porten. Gå den smala vägen som leder till livet. Där möter du andra. Där kommer du överens med andra. Jag äger inte livet eller utrymmet. Men livet blir mig givet av andra. Jag får liv av dem jag möter. Jag får ge utrymme för andra människor och deras behov. Nu är jag i Bibeln inte lovad ett bekvämt liv. Bibeln påminner ofta om att det kostar på. Det kräver ibland också lidande och att jag står ut med utsattheten. Jesus är förebilden. Men också de som sprider hans budskap i urkyrkan. I apostlagärningarna står det: vi måste gå igenom många lidanden för att komma in i Guds rike. Men vi påminns också i breven. I Romarbrevet står det om att vi är Guds barn och kan ropa Abba, pappa, och veta att Gud hör oss.
skall Kristus, om Kristus skall finnas, sökas av innersta hjärta och själ. Säljas skall allt om den pärlan skall vinnas, pärlan som heter vårt eviga väl. Vi ber med en bön av Göran Tunström. Herre, jag håller på att somna bort från det liv som du har gett mig. Hjälp mig att öppna ögonen på nytt. Hjälp mig att öppna mina öron så att jag åter kan höra dem som ropar från dessa jordiska fält. Bryt sönder den tunna vägg som skiljer mig från dem. Lär mig att hjälpa mig själv så att jag blir dig till glädje. Att jag blir den låga som får dig att synas. Så ber vi med hela den världsvida kyrkan, vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen.